We need to protect the biohazard container. Secure the room. Here in my garage with my Lamborghini. Do you know what I'm like more than my Lamborghini? Hey, nee. That's an idiot. On board located the biohazard container. Hur då? Jag gick upp och kastla en dörr som jag ville komma ut genom. Så stod jag bredvid honom och bara skakade på huvudet. Men han sköt i mig och fortsatte in först. Så då drog han ner. I help you. Down to 10 seconds. I can't, Anton, I can't pull the lever. Lever of love. Op 4 drone has located the biohazard container. Undra om det här fortfarande funkar. Jag fick 4 kills på det här sättet en gång. Jag tar bara chill, försöka att inte rädda drone eller någon. Device placed. Någon har ju sett det. Den verkar gå garage. Fan, han har en reinforcer här också. Men åh, vad fan. Nej, alltså det är Jack of Hearts, gå och dö på riktigt. Det är han som är castle, eller hur? Ja. Anton vänster, de är i vänster rum. Oh my god! What the fuck? What? Actually fucked. Loading new magazine. Isar du, Anton? Om jag dödar den här. Oh my kolla, god! Kolla runt på kamerorna. Okej. Alltså jag fucking... De har tagit ut typ alla bra kamerorna. Jag kan inte där. Alltså så jävla dåliga kameror på. Anton! Där! Ace! Friendly is victorious. Oh! Spara